Då man planerar sommarens paddlingsturer riktas blicken oftast mot den yttersta skärgården. För en kort tur tidigt på våren räcker det ändå med att bara komma ut en bit från stan. Avsaknaden av båttrafik gör att man ändå kan njuta av turen. I början av april var isen nästan helt borta och kvällarna redan ljusa. En härlig tid på året. Jag var framme vid min övernattningsplats en halvtimme efter solnedgången, men det var ännu inte helt mörkt. Jag reste tältet och satte mig på stranden för att njuta av kvällen med en kopp varm kakao. Morgonen var frisk och fin med flera minusgrader. Jag steg upp vid soluppgången klockan 7 och tog god tid på mig med morgonkaffet innan jag började paddla igen. Delvis fanns ännu lite is kvar, men det gick ändå att paddla där jag en vecka tidigare kunnat gå.
Jag var tillbaka vid startpunkten i tid för att hinna hem och laga lunch åt familjen. Det var en fin liten övernattningstur med mycket upplevelse under kort tid.